Ja, början här i juni. Början på juni. Början på juni. Ja. Och ni håller på ända till? Ja, det går här till den 13 augusti. Vet. 13 augusti? Ja. Och det är fullt upp? Ja, inte nu i varje fall. Vet. Det har varit lite dåligt nu den här veckan. Men tidigare här så har det gått bra. Vet. Så att det är ju privat det här nu och det har väl gått ihop i alla fall. Även om det blir lite dåligt på slutet här så går det ihop i alla fall. Så. Det är huvudsaken. Hur många turer kör du per dag? Ja, det går här. Det är 5 turer. Sen det går. Vilka tider är det? Ja, det är 10. Sen är det varannan timme här fram till klockan 6. Och sen tisdag och torsdag och då går det till 7 här. Man har ju gemensamma grejer. Det är båtarna så går vi gärna. Ja, det här. Linden har ni bara här då. Ja. Det är ganska kul tycker jag. Det är alltså skärgården som du tycker är finast här? Ja, på sommaren brukar vi alltid åka hit ut. Det gör vi. Tycker det är väldigt fint här ute alltså? Ja, det är det. Är det någonting som du vill rekommendera till Ja, faktiskt och... det kan jag säga. Att jag tycker det är jättefint här. För jag har sett skärgården både i Halmstad och på andra ställen. Men jag tycker faktiskt den här är fin. Vad tycker du mer är sevärt i Kristinehamn och skulle vilja rekommendera? Ja, det är Picasso är väl lite sevärt, statyn. Ja. Och vi åkte hit ut för att köpa glass här, vi tycker det är så trevligt att köpa glass här. Ja. Vi är från Örebro annars förstår jag. Jaha det. Ja. Så du är här på besök över sommaren nu då? Ja, nej då är jag bara här idag. Ja. En dag fram och tillbaka. En dag fram och tillbaka? Ja. Vad tycker du mest sevärt här i Kristinehamn? Ja, jag tycker hela stan är en fin idyll. Jag tycker allt sammans är lika tjusigt. Speciellt naturligtvis skymningen här och allt som ligger i skärgården. Både på denna sidan och andra sidan. Det Sundet. Finns inget speciellt du vill rekommendera till turister och sådär? Ja, det skulle ju vara skymningen då naturligtvis. Sen tycker jag är tjusigt. Alltså Kristinehamns kyrka, ja. Den är ju väldigt fin. Ja. Sen kan man om man vill ta sig ut åt Mariestadshållet och åka ner åt Revsand så är det ju väldigt fina bad där också. Ja. Ja, sommaren har ju varit längre på grund av vädret. Och det märks på liksom kundtillströmning? Ja, de har ju ökat mer och mer, jag måste säga det. Hur upplever du, är det mycket turister eller är det mest kristinehamnare eller hur är det? Stort sett kan jag säga att början på säsongen det var väl kristinehamnarna som kom hit ut, men nu vi är slutet på juli och vi kan säga även i augusti då kommer nog turisterna mer och mer. Vi ska ut och åka båt på Vänern. Mästertur. Har du sommarstuga eller? Nej, det är mina svärföräldrar blir det som har båt liggandes i hamnen här. Är det ofta här då? Det är första gången. De har precis lagt i den här och de har haft den i en annan sjö förut. Så du brukar inte åka till Kristinehamn och som och på sommaren så är det annars? Ja, ibland. Det är mysigt att gå och handla i stan. Det är finare än Karlskoga.